Stockholms damlag. Ja, läge nu här för Piteå. Och där sitter 1-0. Ah, vad kyligt. Tittar upp och bort och skruvar in den i mål. Pauline Hammarlund med sitt 6:e mål i damallsvenskan. Här är Piteås speciella målgörare som står till igen. Pauline Hammarlund, 21-årige anfallaren som gjorde ett väldigt vackert mål. Skruvade in bollen med vänsterfoten. Hammarlund spelat i AIK. Och här är det för mer problem för hemmalaget när Piteå stormar in i straffområdet. Läget blir bra! Vi har 2-0! Ja, det var retfullt, men det är mål. Och det är Hammarlund assisterad av Hanna Pettersson som kommer förbi. Och det var ju inte det vackraste målet i hennes karriär, men det är mål likväl. Och glada tillresta från Piteå applåderar Hammarlunds andra mål. Den här gången inte Ronja Aronsson med assisten. Och det är Brangnum som blir avväpnad. Det är starkt gjort här av Hanna Pettersson. Som tog sig förbi den andra AIK-spelaren också. Ja, sen krävdes det lite tråckel. Två gånger om fick hon försöka slå in bollen. Räddning i första läget, returen. Rakt ut på benet.